Den här vaggan, som är från 1911, är en gåva från familjen Palmgren till hembygdsföreningen. Vi har velat visa vaggan och valt att ha den som rekvisita i den här berättelsen. Under 200 år har många människor bott på hospitalet. Vi vill berätta om Jonas Persson som levde hela sitt liv här. Jonas mor var Kerstin Persdotter, född i Ausås 1794. Hans far var kyrkoherden i Fulltofta, Samuel Lyckberg. Det sägs att Samuel Lyckberg under äktenskapslöfte gått i säng med pigan Kerstin Persdotter och fått ett oäkta barn med henne. Samuel Lyckberg lär ha varit en skam för sitt stånd och stängdes av från sin tjänst 1844 på grund av ohejdat superi och oredligheter. På den tiden var det en skam att få ett oäkta barn och något stöd fanns inte att få. Därför höll Kersti det hemligt. Kersti Persson var piga på Gyllenbjälkska hospitalet och efter att ha fött sin son 1834 gömde hon honom i jordkällaren utanför hospitalet under 3 månader. Prosten Krok i Kvidinge har skrivit i kyrkoboken att Jonas föddes den 17 september och döptes den 18 september när barnet upptäcktes 3 månader efter födseln. Med undantag för de första 3 åren av Jonas Perssons levnad var han den enda manlige boende på hospitalet. Han bodde där i hela sitt liv och dog 1917 vid 83 års ålder. Han sades vara lite förståndshandikappad. Under sin levnad uträttade han ärende till prästen Krok och landsfiskal Magnus Svensson. Otto Anselm Persson i Kvidinge har skrivit en dikt på bygdemål. Han har gjort en beskrivning av Jonas Persson. Dikten var införd i lokaltidningen den 23 februari 1957. I Kvidinge vid kyrkan är ett hus som kallas hospitalet än idag. Det är en byggnad lång och bred med många fönster och med dåraligt på sne. En överste löjtnant i 12:e Karls armé, herr Håkan Gyllenbjälke, ordnade en donation för gamla och för fattighjon. Den tiden fanns det ingen folkpension. Han bodde säl på Tommarps kungagård och döde där vid 59 år. I hospitalet bodde gamla kvinnor mest. Men jag minns Jonas allra bäst. När jag var liten påg så mötte jag den gamla Jonas mest var dag. Och alltid tog han hatten av och sa: "God dag, god vän, god dag." Han hade alltid svarta sledna kläder och bar en gammal brun portfölj av lär. Han skrövlade lite med fötterna och knälas när han skulle gå, för pjäxorna var stora till en och fötterna var små. Han gick med post till länsman och till präst och fick för det i Dora kög var gäst. I kyrkan var en liten bänk långt ner vid vapenhuset står. Där brukar Jonas alltid stå, men var det folk som trängde på stod Jonas utanför. Han var en ödmjuk, skröplig, fattig man och somma sa han hade lätt förstand. Jag bara minns den milda, goa blick jag alltid fick när han tog hatten av och sa: "God dag, god vän, god dag."